De började på 70-talet som ett skolband på Sanda gymnasiet. Några år senare var de lokalkändisar och hade släppt flera skivor med framgång. Då ringde telefonen och det var Jönköpings stora nöjesmogul Lukas Söderberg. Då hade han pratat med Danny Eriksson och John Larsson och vad de hette på HV på den tiden. Och då ville HV ha en låt. Och så hade han kommit att tänka på oss. För han hade ju satt massor med spelningar med oss då. Så att han tyckte väl att vi var superlämpliga för detta. Och så blev det. Vi sa att nej, men vi försöker. Så att jag ringde Peter Birgerstam. Peter Blonde kallades han. Och sen så tog vi varandra under armen. Och så gick vi hem till min mor av någon anledning. Varför vi gick dit. Och om Peter ville att vi skulle ha ett piano tillgängligt. För min mor hade ett piano. Och så skrev vi HV-låten hemma hos henne. Och vi skulle ändå spela in en demo. Gå in i studio och spela in en demo. Så att det var liksom en lycklig omständighet. Så då gjorde vi det ganska raskt. Men sen tog det en stund att komma överens med HV. Jag kommer inte ihåg. De tyckte nog att vi ville ha för mycket pengar. För det kostade oss lite det här extra och sådär. Och de var ju smålänningar. Och är smålänningar, så är det. De är, var och är smålänningar. Så de var ju rädda om sina pengar. Så att vi, det skillnad från oss. Det skillnad från oss, så vi hade ingen begrepp om pengar överhuvudtaget. Så det tog väl en stund innan vi kom överens. Men sen var vi färdiga i alla fall. Så det blev en singel 1900. Jag är nästan säker på att det var 81. Ja, and the rest is history. Låten har blivit en klassiker för alla HV-fans och tonerna har många gånger skapat en magisk ljudkuliss i såväl Rosenlundshallen som i Kinnarps arena. Men vad är det egentligen som gjort låten så speciell? HV:s popularitet är ju givetvis, ja det är klart att det är starkt bidragande. Att det, men det är klart, hade det varit en riktig skitlåt så hade det ju inte hjälpt. Va? Så att det är väl mixen mellan att det faktiskt är ganska, en ganska bra låt och ganska väl framfört och vurmen för HV. Sen är väl Krut någon form av lokalt starkt varumärke också. Alltså, jag brukar säga att vi är världsberömda hela Jönköping och, det är liksom, och den där mixen, det är någonting som folk håller rätt så kärt verkar det som. Kanske HV mer än Krut, men alltså kombinationen är på något vis oslagbar. Men kan du gå och behindra till Jönköping, Staffan? Ja, oja. Som väl är, oja. Däremot när varje gång det är SM-guld där, då är det mer folk än vanligt som hejar på Nika Maxi och säger jag sjunger HV-låt sånt där, och då blir det lite sån här trim på det då, men annars kan han nog gå ganska lugnt, ungefär som Fantomen i när han har vanliga kläder på sig. Vi börjar. Ja, vi gör Staffan, hur mycket följer du själv HV71? Jag följer dem mer eller mindre jämnt. Alltså när jag reser ganska mycket så jag missar en del matcher. Sådär. Jag går inte på många matcher numera, men jag har gått på många matcher i min dag faktiskt. Så att, jag följer hur det går, resultaten så. Jag brukar alltid gå några matcher varje säsong. Så jag vet inte. Du får skaffa appen. Gick jag, ja, just det. Följa dem. App. Jag har haft säsongsbiljett ett par säsonger faktiskt. Det var
säg inte när, 70-talet. sen har jag väl gått så mycket jag kunnat, men nu hinner inte så mycket faktiskt. Du såg ju till att bli kompis med Hasse Wallin. Ja, var jag inte han med längre. Jo, han är lovande fortfarande. det är som Södra. Ja, just det, precis. Men Mats, alltså, du är ju Kinnaps ibland. Känns det när du hör den här låten när du är inne i Kinnapsen? Ja, jag ska inte säga något annat än att jag tycker det är gött. Jag blir glad och stolt faktiskt. Det måste jag säga. Jag är matchfan på dig. Jag är nog den mest hängivna freaken. Jag går ju nästan varenda match. Jag har gjort sånt här. Nu med ålderns rätt så börjar det bli bekvämt i tv-soffan tyvärr. Men nu i år tycker jag de ser så bra ut och kul. Och så kommer Jämtin tillbaka. Så nu kan man nog se till att jag är i hallen igen. Men då i tv-soffan hör man ingen HV-låt. Nej, man gör ju inte det. Man hör den spela. Så förr var det ju en sån här tradition att den bara spelades i tredje perioden. Jag brukar köra den när det var sidbytet. Ja, precis. 1959 och sen byggde de isbalatset. Alltså, HV låg alltid under när det var tio. Nej, inte alltid. Men när de låg under så körde de och så bytte de sida och så in med den. Ja, det är de vann. Ni borde i första och andra perioden så att något är fel faktiskt. men HV-låten har ju nästan 30 år på nacken som sagt. Och alltså den här texten, stämmer den in även liksom på dagens HV? Kan man applicera den fortfarande? Skridskorna efter. Det stämmer väl inte då, det stämmer väl inte nu. Stämmer precis lika bra nu som de gjorde då. Så att det som viktigast är att man liksom får utlopp för att man hejar på HV. Och det får man ju verkligen i refrängen. Det är inte mycket andra ord i refrängen om man säger så.